Sitter och kollar lite på The Jones. Jag tänkte jag kan lika ta och spela in som vanligt. Man tar investning och går in här och går in på stora, alla världens stora index. Så har man ju Dow 30 och S&P 500, Nasdaq och de här, och du får VIX och hela skiten, och det är ju DAX och OMX30 är ju där. Man trycker på den. Jag har gjort en ny sida här. Här kan man se också, jag har i veckoupplösning där lagt till EMMA 40. Det är ju som EMMA 200 på daglig upplösning. Och man kan även ha EMA 40 också. Men jag kör med EMMA 40. Det är lite, ja, det behöver inte vara så exakt så det är. Så jag har lagt till RSI 10. Har jag minskat ner bara för att se lite vad, ja, alla svängar kan man säga. Och kikar man bara så här. Nu är det alltså veckoupplösning, så det kan ju alltså fladda till rejält. Och ja, men jag utgår från veckoupplösning bara, för jag tror det är ju att de stora drakarna är ju där och kikar och alltså planerar hur de ska köpa och sånt. Och vi ser ju här senaste, så det har varit högre toppar och bottnar, gjort lägre här, men visst, här gick ju väldigt mycket sidledes. Vi var under EMA 40, så bröt vi över. Och som idag nu då, måndag då, så kikar man lite, så jag har ju hajken här, så har jag slått om där. Så vi får se nu på fredag vad som händer. Det kan ju fladda till här och bli röd och ja, och det. Nackdelen är ju att EMA 40 har ju en liten lutning neråt. Men det kan ja, också betyda skit och ingenting. Och det jag kikar lite nu då, det är ju på hur RSI ligger jämfört med tidigare, vet du det, ja, tillbaka, så man ser lite då vart de här nivåerna ligger på, som exempel här då, vad det, man kikar man lite som här, vad hände, han var ju den zonen här då, ja, det var ju ett rally. Ungefär där också rally kan man säga, och här har jag också varit rally, och även som här också i den zonen, ja. Ännu lägre nedtryckt, ja, det. Hajken slår om. Så nu säger inte jag att det här är botten och att det kommer att ralla på, ja, rejält uppåt nu, utan det kan också vända på neråt, det får vi se. Men kikar man så och kollar lite vad som hänt tillbaka i, ja, tillbaka till, vet du det, ja, bakåt i tiden då. Så, så är det ju. Kikar man lite så här nu, så har jag gjort en högre topp. Fortfarande så är det ju en högre botten. Om man kikar, det är ju nu botten, högre botten, högre botten, högre botten, högre botten, högre botten, högre botten. Ja, troligen kan det också bli en högre botten här. Om man kikar lite nu på även RSI, att det har ju vänt upp lite då. Så ja, vi får se om det är Dow Jones som leder nu igen nu då. Jag har lite med de här FANG-stocks också. Så, ja. Intressant i alla fall. Lite snabbt. Och kika lite så, men yes. Det blir väldigt kort film, men det är lite också vad jag kikar på. Som jag gör nu exempel då. Yes. Bra, bra. Ha det så bra. Hej då.